Jag måste... Det blir ingen gemensam lunch idag på grund av föräldradagen. Va? Det är ju därför vi är här. Föräldralunchen är ju inte för externa, utan för de som bor här. Men vår mamma är här. Du har ADHD, eller hur? Ja. Cool. Vet ni vad? Jag ordnar det. Vi kan flytta runt lite bord så får ni säkert plats. Lunchen serveras om en timme. Jag återkommer. Jag ska faktiskt själv göra en utredning. Mm. Släpp det. Fan, det kommer låta weird, men... Du är inte down och säljer något till mig. Det är olagligt. Har någon någonsin sagt hur söt du är? Kan jag komma in? Vad vill du? Jag vet att det var du som la ut videon. Polisen tog ju datorn som du satt vid för att det var därifrån som videon postades. Varför gjorde du det? Jag fattar inte heller. Det hände bara. Jag trodde du och Villan var kompisar. Så varför? Men Villan har allt. Han skämmer ju ut hela kungahuset för fan. Det ger dig ingen rätt. Och Simon då? Han är ju helt förstörd. Vad vill du ha då? Ja, det är ju uppenbarligen kvar fortfarande, så du vill ju ha någonting. Vad vill du ha? Att vara som ni. Att bo på Hillerska. Ha ett liv här. Jag hjälper dig med sökandet. Och som igenkänns så berättar du ingenting. Jag ville bara säga tack. Kan du svara? Jag fattar inte vad jag har... En deal! Jag skulle fixa henne på herrgården i utbyte mot att du höll tyst om den här videon. Vad gjorde du? Du kände att du ville gå och snacka med Ville direkt. Va? Jag har inte snackat med Ville. Jag tror inte att du fattar hur mycket jag ångrar att jag gjorde det jag gjorde. Men det är något fel i mitt fucking huvud, fattar du inte det? Alltså, hovet kommer inte ta lätt på det här. De sitter säkert och planerar på dem. Du kommer straffa mig med och jag... Nej! Jag... Kom bara hit, lyssna på mig. Känner du min hand? Känner du min hand? Jag känner den, ja. Andas. Lyft min hand med din andetag. Liksom, när man hittar någon som får att pirra, då ska man fan ligga med den. Alltså, det är en helt annan känsla. Jag håller så med, 100%. Det var Felice som berättade för Wilhelm om videon. Vad snackar du om? Hon hittade något sätt att se att det var filmat från din telefon. Någonting med några döda pixlar, som ett vattenmärke. Om de går ut med det offentligt så är jag fan körd. Vad är värst? Att de går ut med det eller att du gör det först? Okej, okay, jag måste tänka. Du kan gå. Det var bara därför jag kom hit. Jag kan kyssa dig. Ursäkta? Jag vill bara testa en grej. Prata lite. De hade rätt. Det känns faktiskt med. Jag behöver bara prata med någon. Eller så skit. Alltså, det är inte... Nej, alltså, jag kommer jättegärna. Jag tror jag vill ha sex med.
Och då är ni vänner nu, eller? Nej. Bra. Bra, bra. Han är ett asshole. Ja, men det känns som att han försöker att inte vara det. Aldrig gjort det förut. Vad är det för något? Jag trodde att vi skulle... Alltså, jag tänkte som att du frågade om... Ja, nej, jag menar inte så. Jag vill bara prata, typ. Har du lärt dig vad du får? Nej. Som singel är du redo att träffa någon. Och just nu sänder du signalen utan att tänka på det. Drottningen har kallat in mig till slottet. Oj, okej. Okay. Ska dit imorgon. Men det kanske inte är en dålig grej. Venus ger dig ovanligt charmig. Och du lockar många dundrar till din sida. Ja, men du har ändå sagt att det känns som att du har gått omkring och väntat på en käftsmäll. Nu vet du i alla fall när käftsmällen kommer. Har du ett förhållande bör du se upp så du inte hamnar mitt i ett svartsjukt drama. Jag känner mig bara som världens värsta människa. Ja, men ibland känns det bara som att alla hatar en. Så var det för mig. Om jag klarar det så... Klarar du det också? Om du vill ha... Lost attention, skicka en nod. Men jo, ska du inte duscha? Nej, eller... jag gillar att lukta som honom. Jag tycker inte att du är världens första människa. Varför tar du ADHD-medicin om du inte har ADHD? Nej, men jag brukar inte göra det så mycket. Det är bara när jag... Jag har massa plugg eller behöver prestera på topp. Jag är Wilhelms reserv. Så om han liksom inte klarar av ansvaret som kronprins så tar jag över. Blir Sveriges nästa kung. Oj. Vill du gå med på balen? Men om vi går tillsammans så kommer ju alla fatta. Vad tar du då? Det jag tycker om dig. Vem bryr sig om vad folk tycker? Okej. Luktar inte så mycket häst. Förlåt. Jag vet inte, jag trodde att du gillade mig på riktigt. Liksom. Och det ja, känns... jag gör det. Felix får reda på det. Hon kommer hata mig. Och jag såg ju hur det gick för Simon med Wilhelm. Men jag kan inte tänka mig att det ska... Jag är inte Wilhelm, okej? Okay? Vad är du? Du lovade. Ja, men det är inte jag som bestämmer. Men hur då så ska säljas? Förlåt för att jag var så taskig på balen. Jag är bara rädd för hur Felice ska reagera. Men skulle du kunna göra slut med mig för hennes skull? Nej. Nej. Hej! Hej. Simon vet. Och han ska gå till polisen. Jag blev bara lite orolig när du berättade att du är Willes reserv. Kan du lova att inte såra mig? Så om du vill ta ditt ansvar, som du sa att du ville göra, så går du till polisen innan han hinner göra det. Jag, kung August, lovar dig, drottning Sara, att ta ansvar för både dig och mitt kungarike. Bra. Det var jag som sa det.
Jag tänkte om jag gav honom en chans så skulle han välja att berätta själv. Du skulle erkänna August. Jag måste skydda kungahuset, fattar du inte det? Även om Ville inte tar det. Vända, du skyddade var dig själv. Jag litade på dig och du svek mig som du gjort med alla andra. Du, jag har köpt Rousseau. Va? Du vet också när man behöver kämpa för det man vill ha, liksom. Vi är likadana, du och jag. Gav dem ett bud de inte kunde motstå. Nu är han din. Du har väl din dröm? Du fattar ju verkligen ingenting. Jag ska inte störa, jag vill bara veta om hon mår bra. Mår bra? Ja. Hon bor hemma hos sin pappa som hon hatar. Hon kommer inte till skolan, hon har inga vänner kvar. Hon har inte ens sin familj kvar. Allt är ditt fel. Hej! Hej. Vad gör du här, August? Det var mitt fel. Jag var den som svek dig först. Jag förstår det nu. Men jag vill inte att du ska förstöra ditt liv. För du är den enda jag någonsin har kunnat prata med. Du är den enda som någonsin har kunnat förstå mig. Hallå? Och jag har saknat dig. Saknat dig så jävla mycket att det gör ont. Och det vi hade, det var bra. Du fick mig att känna att jag kunde bli en bättre människa. August! Det där skulden och skammen. Jag tror att du och jag känner den där känslan mer än andra. Kom tillbaka till skolan i alla fall. Jag vill inte vara anledningen till att du inte kommer tillbaka. Du får inte låta den där känslan styra ditt liv. Jag ville bara säga att jag är så glad av att se dig på Valborg. Ja, då är du nog den enda som blir det. Du vet att du alltid kan prata med mig om du känner dig ensam. Jag måste nog gå. Jag har teoriprov. Nej! Jag ska ta körkort. Fan vad kul! Hej då. Hej! Har du hunnit läsa brevet? Nej, men jag tänkte tillbaka. Varför det? För att jag vill inte läsa. Det är inte långt. Jag läser. Jag kan läsa. Jo. Hej August i framtiden. Jag hoppas att du går ut Hillerska som den man du vill vara. Att du genom hårt arbete och disciplin lyckats förvandla dig från den taniga, rädda lilla ettan som alla körde med på invigningen till en stark och självständig individ som ingen vågar jävlas med. De ska få se. Just nu är du alla springpojke, men när du går ut så ska det vara du som styr skogsbacken. Det här första året var bara början. August, det är över. Du har slutat gråta, du har lärt dig bita ihop och du har skaffat några kompisar. Varför det? För att det är inte vad jag vill. Du ser mig. Det vi har, det är något annat. Det är på riktigt. Eller hur? Jag hoppas att du aldrig kommer behöva vara ensam mer. Jag vill att du ska förstå var jag kommer ifrån och vad jag försökte eller trodde att jag ville vara. Jag vet inte ens om jag vill det längre. Jag vet inte vad det är. Du är kär i den du blir med mig. Det är inte samma sak. Jag önskar att jag hade gjort annorlunda med det. Det kommer gå över.